idrott, det luktar ju svett. Och sport luktar ju nitro. Vi står här på Tierp Arena med Fast Girls Racing. Berätta lite om vilka ni är och hur det kommer sig att ni är här idag. Ja, jag heter Amanda Sjöström och kommer från Sollefteå och är här och tävla på Tierp Arena i helgen. Kör superkomp. Ja, Matilda Sjöström heter jag. Stora syster till Amanda då, som kör den här tävlingen. Hur kommer det sig att ni börjar med dragracing och var kommer intresset ifrån? Ja, intresset över bilar överlag, det har ju kommit sedan vi har varit små, för både mamma och pappa har varit bilintresserade och har haft gamla jänkare sedan liten. Så att... Sen har ju pappa jobbat som säkerhetschef på Sundsvall Raceway och Långsölebana när den fanns. Så att det är väl där intresset kommer, och att vi har varit små och hängt med på tävlingar, och där såg vi när de här mindre bilarna körde, juniorraxer kallas de, så frågade vi ju pappa om vi kunde börja köra och prova på. Så gjorde vi det, och då har vi fastnat sedan den dagen. Ja, det är ju en lite ovanligare sport. I alla fall om man jämför med fotboll, ishockey och innebandy och sånt där. Ja, man kan ju inte jämföra det här med ishockey och fotboll direkt, för det är ju mer en idrott, det är ju ingen sport. Idrott, det luktar ju svett. Och sport luktar ju nitro. Jag håller med. Om man tittar på all utrustning ni har med er, så är det inte direkt som löpning där man i princip behöver ett par löparskor och så. Och jag tänker att det innebär väl att det är en ganska så dyr sport. Så hur har ni råd med allting egentligen? Ja, först och främst så är det ju tack vare våra sponsorer vi har, som vi klarar av att driva runt. Allt det här är bara för att komma in på en tävling, kostar ju bara startavgiften. Och sen är det ju allting runt om. Vi har ju byggt upp allt det här i flera år. Liksom, allting har ju gått successivt. Och nu står vi här, nu har vi hållit på med det här i 13 år. Och det utvecklas ju hela tiden. Hur hittar man sponsorer då? Ja, det är ju att marknadsföra sig och gå runt hemma i stan och höra med företag om de är intresserade. Det vi håller på med, och presentera oss och allt sånt där. Och självklart så det sponsorer som är med och hjälper oss, de hjälper vi tillbaka på något vis med att ge tillbaka det vi kan göra och visa tacksamhet till dem. Jag tänker att det är många företagare lokalt där ni bor då, som liksom känner till er och vet vad ni liksom, att ni tävlar med det här och det, och som vill stötta er. Ja, det vill jag påstå. Det är många ifrån Sollefteå helt enkelt som är... Ja, ser upp till oss och hjälper oss att stötta och bidrar med det de kan. Hur många tävlingar blir ungefär på en säsong? Och vilka klasser tävlar ni i? Ja, vi tävlar ju i superkomp med den här superkompdragsten vi har. Och i år har det blivit 6 tävlingar. Man kan ju välja där hur många man vill köra, men just nu kollar vi över ekonomin och 6 tävlingar får räcka för i år. Men innebär det då att ni kör liksom bägge två då på de här 6 tävlingarna, eller turar ni sig om, eller alltså hur funkar det? Är ni liksom som 2 olika tävlanden men ni använder samma fordon, eller vad man ska säga? Är det så? Det stämmer. Vi använder samma bil just nu. Vi kör varannan tävling brukar vi försöka få till. Så, och där är det liksom, ja, vi kör ju samma bil, och så när jag kör då stöttar jag Amanda mig, och när hon kör då stöttar jag henne. Liksom. Vi är ju liksom... väldigt bra vänner, även fast vi får dela. Vi är ett team.
Men hur långa kan resorna bli? Är det bara i Sverige som ni tävlar? Ja, just nu så är det inom bara Sverige som vi har tävlat. Vi har varit över till Finland en gång, men det är ju några år sedan när vi körde junior. Då var vi över till Finland, men just nu är det inom Sverige. Och visst, vi skulle jättegärna vilja fara till Norge, men då har vi ett problem. Vi är för långt för att komma in i Norge. Ja, har de andra längdregler i Norge än vad det är i Sverige? Vad sa du där? Har de andra längdregler då, alltså, och sådana restriktioner i Norge än vad de har här i Sverige? Ja, Norge har ju... Man får inte vara längre än... Vad är det? 22 meter kanske? Nej. Ja, vi är 23, 24. Ja, vi är 24 meter lång. Så att vi är för lång helt enkelt. Vart bor ni då under tävlingsdagar? Alltså, bor ni här i bussen eller tar ni in på hotell eller tältar ni någonstans? Eller hur gör ni? Ja, när vi far runt på tävlingar då bor vi ju i den här dubbeldäckare bussen vi har byggt som en sommarstuga till oss på jul. Ja, vad trevligt. Jag tänker att det är, så man får, för ni åker hela familjen antar jag, eller är det bara ni och så har ni liksom duktiga mekaniker, eller hur funkar det? Vilka är ni som reser? Ja, det är ju hela familjen när vi kan, och utan dem funkar det ju inte, för det är en familjegrej, och vi har ju med oss duktiga mekaniker när de kan också. Pojkvänner som följer med och hjälper till. Jag tänker att om man tittar på tävlingsbanan så råder det ju väldigt hög säkerhet där med många funktionärer, säkerhetspersonal, elddykare och så vidare. Alltså tycker ni själva att det är en farlig sport, och alltså har ni själva råkat ut för någonting allvarligt? Nej, alltså jag kan ju inte påstå att det är ingen farlig sport, men händer någonting så det är klart då kan det ju gå illa. Men alltså det är ju så säkert, vi har ju så otroligt med utrustning och skyddskläder, och så att händer någonting så är det ju sällan att någon gör illa sig så allvarligt att det går illa. Men, och allting är ju liksom bilen, kläder, allting, det ska ju besiktas innan tävlingen. Så allting går igenom och kollas så att det ser schysst ut och ser bra ut och att allting är godkänt. Jag tänker, apropå det, liksom, vad ställer man för krav då, liksom, på utrustning och sånt där? Är det kanske olika för klasser eller beroende på vad det är för liksom... Ja, vilken klass man kör i, och alltså jag tänker ju så med säkerhetstänket liksom att det är, ja. Ta det med mig själv fråga. Ja, det är olika krav på kläder, alltså beroende på vad det är för klass du kör. Alltså ju liksom fortare och ju farligare klass du ska köra, om man säger så, då ska du ju ha bättre kläder och utrustning som klarar av liksom det fart du ska upp i. Ja, vad händer egentligen vid starten? Alltså det är ju lite olika lampor som tänds, och jag tänker att det kan vara för svårt för en del att förstå själva tävlingsmomentet. Handlar det om att vara snabbast iväg, köra snabbast eller berätta vad som händer? Ja, ett race går ju till så här att man ställer sig i bleachbox heter det. Så ställer man sig i vattnet och gör en burnout för att göra bra spår i starten så man kommer iväg fint och... Få bra fäste. Ja, då backar vi tillbaka i samma spår. Och sen när vi har gjort det, då börjar vi rulla fram och tänder de här lamporna som kallas för pre-stage och stage. Så i våran klass då ska man göra en gentlemanna stage. Så att man, när den ena går in i pre-stage kommer den andra i sin pre-stage. Sen tänder man stage och så tänder den andra stage. Sen börjar ju granen räkna ner och då ska man ju vara så snabbt som möjligt iväg och ha bra reaktion. Och först över mållinjen, fast i våran klass ska vi pricka 8,9 sekunder. Så då får man ju se till så att man inte kör för fort heller. Så det är ju inte så lätt. Nej, jag tänker att det är mycket att hålla reda på. Att det inte bara är det att man ska göra en bra start och man ska köra så bra som möjligt. Men man har det också som ett tidsindex man kör mot alltså. Och jag tänker så här, vad har ni själva haft för framgångar i sporten? Vinner ni? Ja, vi har stått på pallen ett antal gånger. Och i alla fall när vi körde junior, då var Amanda väldigt duktig på. Hon vann ju SM flera gånger, två gånger. Ja. Och så tvåa i tredje året och sen
tre, eller var jag, andra i Europa mästerskapet. Ja, häftigt. Och jag tänker att om någon som tittar på det här känner att jag skulle också vilja börja köra drag racing, vad har ni för tips och råd att ge till en sån person som börjar alldeles nytt från början? Ja, för det första måste man ju kolla så man har åldern inne, och det gjorde ju vi när vi var 8 år. Så i de här små juniordragsarna, då går man ju till sina föräldrar och frågar snällt om vi kan börja med det. Och så vi gjorde, men man ska ju se till att ekonomin finns och att intresset finns. Ja, så att det håller ihop, helt enkelt. Vad säger du då? Har du också, instämmer du eller har du något mer? Och... Ja, jag skulle vilja rekommendera att man ska ju till att börja med gå, ja, bli medlem i en bilsportsförening. Så, och så börja där, och då får man ju liksom mycket hjälp och tips och råd. Och, så att det är ett bra tips. Sen tänker jag också lite grann inför framtiden, för jag menar, i dagsläget så kör ni båda två, den här dragstern som står bakom oss här. Men hur ser det ut framåt? Ja, då är tanken att vi ska ha 2 bilar och köra en varsin bil då. Och Amanda ska få fortsätta köra i den här dragsen som var bakom för oss, Supercomp. Och tanken att jag då ska få köra en karossbil, en Camaro. Och då ska vi börja köra Pro Streets. Så det kommer bli full rullians då. Men vad är skillnaden då med Pro Street och den här klassen? Största skillnaden, det är nog... Ja, först är det ju farten. Alltså det går ju fortare. Då kör vi på en tid på 7,6 sekunder. 7,60. Och sen är det ju att ratta en karossbil. Alltså nu är jag van att köra en dragster. Och nu kommer jag ju ha en karossbil. Så kommer det mycket mer ratta, mycket mer att koll på. Och ja, det kommer bli en stor utmaning tror jag. Men roligt. Ja, jag vet ju vad line lock är, för jag kör manuellt. Men hur fungerar transbrake? Transbrake, det innebär att du i växellådan lägger egentligen i både ettan och backen samtidigt. Vilket gör att du spänner de växlarna. Växellådan blir stum kan man säga. Och då bygger du upp ett moment i konvertern. Alltså momentomvandlaren som sitter mellan motor och växellåda. Och när du då går in i pre-stage och stage och trycker in den här transbraken, då är bilen stum. Och sen... går du på gasen emot ett förutbestämt varvtalschip som gör att turbin precis låser upp. Och när du då släpper transbrake-knappen, då lägger du bort backen och har ettan kvar. Då har du byggt upp ett moment i växellådan och i turbin som i princip kan förklaras att du spänner en gummisnodd och så släpper du vägen precis när du släpper knappen, transbrake-knappen. Dina döttrar kör ju i klassen Supercomp. Vad är det för motorrestriktioner? Jag vet ju andra klasser har ju liksom att det måste vara av vissa dimensioner eller ja, litrar eller så, och sådär. Hur funkar det i Supercomp? I Supercomp där har vi ett fast index vi kör mot. Och det är 8,9 sekunder, 8,90. Och det är det vi ska försöka att hitta. Alltså köra så nära 8,90 som möjligt och inte köra under, för då brejkar du. Då kör du för fort helt enkelt. Och det här låter konstigt i många öron, men det här är ju då en modell för att hålla ner kostnaden för de som vill vara med i den här sporten. Och därför är vi, som i vårt fall, är vi lite övermotoriserad. Och då har vi ytterligare en grej för att hitta den här 8,9 sekunders drömgränsen, 8,900, vilket är ju väldigt svårt. Det har med banans grepp att göra, väder, temperatur och allt runt omkring. Och för att hitta det 890-spannet då, så använder vi någonting som heter trottelstopp. Det innebär att det egentligen finns ett till gasspjäll under förgasaren som du styr elektroniskt. Så när du då har släppt den här transbrake-knappen som vi pratade om och går på med ganska höga varv för att slå fast slickserna i startögonblicket så du får en bra grepp på banan och får en bra 60-fotstid. Sen efter eller under 60-fotstiden då går den här trottelstoppen in och begränsar varvtalet på motor under en förutbestämd tid. Tills du då tror att nu ska vi nog släppa på full mutter och åka fullt för att hitta den här 8,90-tiden. Och det är det här man försöker att reglera din tid med. Och till den här tävlingstiden då läggs din reaktionstid.
som du har när du släpper din transbrake-knapp, när du tycker att det är grönt, innan bilen har hunnit rört sig och allting och kommit iväg och tidtagningen börjar. Så till din tävlingssträcka läggs ju reaktionstiden. Och det är ju den allt som oftast som avgör hela loppet. Så det är väldigt, väldigt viktigt att vara på hugget och vara snabb reaktion. Har du även kört själv? Jag har fått provkört den här en gång och det var ju jättefräsigt. Det var ju riktigt roligt. Det skjuter på ända tills du släpper gasen och när du drar i bromsskärmen så blir det motsatt effekt. Så det var en häftig upplevelse. Som tur var så fortsatte jag inte, utan jag måste ju försöka hålla grejerna igång så att tjejerna får köra. De är mycket, mycket vassare på reaktion och tävlingsnerver och allting. Men det var roligt att testa. Så det är eran dragster då. Vad har ni för motor som sitter i eran? Det här är ju ett eftermarknadsblock, ett Mark 5-block. 502 som är både uppborrad och stråkad, så den är på 565 kubiktum. Det är en ganska stor motor. Det är dryga 8 liter för att prata svenska. Och vi har ju mer pulver än vad vi behöver för att åka 890. Det är därför vi har den här trottelstoppen då. Och vi varvar inte så farligt. Vi ligger på strax under 7000 varv i mållinjen. Så att det är ju inte, vi tar inte alls hårt på grejerna. Och det är ju en idé med det, i och med att vi ska igång med ytterligare en bil, så vill jag ha den här så underhållsfri som möjligt. Och det har vi lyckats ganska bra med. Sen har vi en vanlig powerglide-låda, alltså en tvåväxlad låda efter. Och vi har en kraftig 9-tums bakaxel, så att det är ju hållbara grejer hela vägen. Med kylning och sånt där då? För jag antar att det liksom blir en hel del värme liksom när de här grejerna startas upp. Hur funkar det? Ja, vi ser alltid till att ha kylt ner bilen efter varje vända. Och sen då startar vi. Beroende på hur varm grundvärme du har i motorn, så försöker vi att starta i förhållande till hur fort det går på banan när vi ska ut och köra. Så vi brukar ha den i ungefär 140-150 Fahrenheit när vi går ut i vattnet och ska göra våran burnout. Och när vi då kommer tillbaka så är den uppe i ungefär 160 Fahrenheit. Och det är också en viktig parameter att försöka ha exakt samma förhållanden varje gång du åker för att hitta de här tusendelarna vi racear. Men jag tänker just motorn som ni har här då. Hur många, jag antar att ni har bromsat den kanske. Och så, och jag tänker liksom, vad ligger en sån här motor som ni har då på både hästar och vridmoment? Och just den här uppsättningen har jag inte bromsat, men förra uppsättningen, den som vi lyckas skjuta sönder för några år sedan, den låg på ungefär 670 hästar. Och den här ligger nog på någonstans där omkring också. Det är inte så mycket, det är lite snällare kam och grejer i, men någonstans mellan 650-700 hästar är väl bra gissning. Ja, jag antar att det skjutsar på ganska rejält när man åker i den. Men hur länge har ni haft just liksom den här uppsättningen? Hur länge har ni kört Supercomp? Det är nog sjätte säsongen nu. Tjejerna har ju kört junior i många, många år. Vi började ju 2006 med juniorracingen. Och den här bilen skaffade vi då när Matilda, då, som det år man fyller 15, får man ju kliva upp i en sån här bil inom Bilsportsförbundet. Och där är det snabbaste du får köra då. Då är det just den här konspirationen med bakmotordragster och just en dragster. Så att därför var det mycket därför vi valde den här typen av bil. Och det är en ganska säker bil. Lång hjulbas, inga stora konstigheter ute på banan. Vilken är liksom snäppet över? Vad heter klassen över det här, om man säger liksom vad det gäller liksom i fart eller motorstorlek och effekt och så? Ja, vi kommer ju nu med nästa bil och börja en klass som heter Pro Street. Och då åker du 760, då är det ju drygt en sekund snabbare. Sen har du har ju competition, du har ju många klasser där du kan åka typ 1-2 sekunder snabbare. Då kör du ju mot ett tekniskt index i vissa klasser. Så att det där är ju, men nästa naturliga steg för oss känns som Pro Street. Och går över då till 760 och då blir det en karossbil vi kommer åka där. Vad kör man på för bränsle i Supercomp? Och vart sitter tanken någonstans? Tanken sitter bakom stolen, skyddad då utav plåtar, både under stolen och bakom stolen. Så det ska vara säkert om nu man lyckas volta eller det händer någonting. Vi kör på E85 med den här dragstern. Och det är ett ganska bra racebränsle. Billigt och lätt att få tag på. Rejssoppa brukar gå på 70-80 kronor liter och då blir det ju väldigt dyra repor. För det går ju en 5-6 liter varje repa och med uppvärmningskörning och det. Så att då har vi valt att åka på E85 och då är det ju det att tankar du idag på macken så har du ofta E90 eller E95 kanske till och med vissa gånger. Så vi får ju blanda ner det här så vi verkligen vet att vi har E85, så vi vet att vi har samma förutsättningar varje gång vi ska åka.
Jag tänker, har ni, för jag menar, dina döttrar nämnde också det här med Yankee Bills intresset och att de har fått det mycket från ja, dig och ja, föräldrarna. Som grund för hela sitt liksom, motorintresse. Och jag tänker, har ni några sådana bilar hemma också? Jo, det är väl där det började allting, att man hade ett intresse på för amerikanska bilar. Så jag har ju ända sedan jag var, min första bil var en Chevelle Cab som jag köpte när jag var 17 år. Så att, sen har det ju som bara fortsatt. Och nu har vi väl, jag tror det är 6 eller 7 amerikanska bilar. Så det är lite jobbigt att hålla ordning på allting. Ja. El- och tändsystem, hur, vad är det för någonting på den här och hur ser det ut? Vi åker med en ganska sedvanlig MSD 7AL-box. Det innebär att vi har vissa funktioner i den boxen där du kan sätta in olika varvtalschip beroende på vilket varvtal du vill åka emot. Och det är för att inte övervarva motorn om någonting händer. Och även att vi har ett varvtalschip i burnouten som vi inte övervarvar när vi går in i vattnet. För då går ju slixerna väldigt lätt, så det är lätt att man åker upp i för höga varv. Och den boxen har vi lite finurligt gömt här inne. Aha. Precis, så här sitter boxen då som sköter varvtalsstyrning. Och då kan man byta ut de här chipperna till olika varvtal beroende på hur du vill åka. Vad har ni satt för varvstopp på den här då? Ja, det är 7000 som jag sa tidigare. Vi nuddar precis 7000 i mållinjen och det är ju väldigt moderat kört. Det är ju de som varvar betydligt mer. Men i och med att vi ska åka på 890 och det funkar med 7000 så då tycker vi att vi inte behöver varva mer helt enkelt. Sen har vi då 16 volts batteri så att hela systemet förser sig med 16 volt. Det är väl kanske lite overkill, men många högre klasser kör med 16 volt för att de inte vill tappa volt under resan och elektroniken ballar ur. Vi har ju bland annat den här MSD-boxen, så fort det kommer under 10 volt så slutar vissa grejer fungera. Så att retarder och sådana där saker när det ska starta. Så det är väldigt viktigt att ha bra med ström. Och jag och en kamrat har byggt hela elsystemet själv här, så vi har väldigt bra koll på vad alla grejer är och byggt upp när och har även då elschema och det som man snabbt kan felsöka om det händer någonting. Men hur funkar det, tänker jag? Alltså, drar man helt elsystem själv då liksom, och får dra för allting som man då vill ha att ska gå till? Eller finns det liksom någon sån här eftermarknadssystem, eller använder man sig av delar av ett gammalt elsystem, eller hur funkar det? Det finns ju system att köpa, det gör det ju. Men vi har byggt det här helt själva efter eget huvud. Och därav så kan vi ju varenda kabel och varenda grej som sitter på den här bilen. Och det är ju väldans fördel om du ska felsöka i en stressad situation på en tävling. Om det har hänt någonting. Vi har haft några grejer som har hänt och då har vi snabbt kunnat fånga in vars felet är. Så det har funkat jättebra. Men skulle inte du kunna förklara lite mer hur och vad som händer liksom under en repa? Liksom? Vad är det, vilka knappar måste man trycka på och så vidare, och hur ska man tänka? Tjejerna då, när de ska in och gå ut på banan, då brukar vi starta upp och det är inga konstigheter. Det är ju bara att lägga i parkeringsläget och köra igång motorn. Då startar vi alltid innan vi slår på soppapumpen för att inte riskera att flöda förgasaren. Så att när bilen smuller igång, då slår de på soppapumpen och även vattencirkulationen. Och då börjar vi att bygga upp värme i motorn och se till att den kommer upp till den temperatur vi vill ha. Och när vi har nått ungefär 140 Fahrenheit i temp, då slår vi på fläkten för att då motverka att han stiger ännu högre. För vi vill ha ungefär 140 när vi går ut i vattnet. Och som jag sa tidigare, efter burnout och det, och vi kommer tillbaks, då kör vi fläkten hela tiden. Då brukar han ligga på ungefär mer än 150-160 Fahrenheit. Och det är ganska bra, för då ligger vi på 180-200 i slutet av banan. Lite beroende på vilken grundvärme vi har i motorn sedan tidigare. Och när tjejerna då går in i vattnet, då trycker de igång här en knapp där det står burnout på, eller burn står det här. Och då kopplar du in ett varvtalschip som ligger på 6000. Så i och med att vi slår i den här knappen så begränsar vi motorns varvtal till 6000. Det är ju för att vi inte ska övervarva när det går in i vattnet och slixerna går lätt. Och då ser ni att vi har satt även blåa lysdioder här. Och det är ju för att när vi sen går ut på banan så ska vi inte missa att ha någon knapp i fel läge. Utan då ska det lysa, alla lampor här ska lysa grönt. Och lyser den där blå, då är det inte bra. Så att det där brukar jag också stoppa in huvud och titta på, så att vi inte har glömt och ändrat någon knapp. Så att fläkten ska vara igång.
Soppapumpen ska vara igång. Och tändningen på. Så då lyser det 3 gröna lampor. Då är det rätt att åka. Den fjärde är bara för innebelysning. Men den använder vi aldrig när vi bara kör på dagtid. Och när den går in och har gjort burnouten och slagit av sin burnknapp och backat tillbaka, så lägger de i ettan. Och så går de då in i pre-stage och tänder de första lamporna. Sen går de in i stage och då trycker man in den här transbrake-knappen. Och i och med det då lägger du, som jag sa tidigare, i backen i lådan tillsammans med ettan. Vilket gör att den blir helt stum. Och då står du där på startlinjen. Och då när du bara ser att det blinkar grönt, då släpper du den här. Och då har det gått igång en krets här också på den här trottelstoppen som vi pratade om. Ja. Som gör att ni hör att det är small och grejer, massor med grejer där bak i motorn. Och där är den här trottelstoppen, de här extra spjällorna som börjar jobba efter att ha släppt transbraken och åker ut. Och då ställer vi den här tiden som han ska slå till och han ska gå ifrån och gå på full maskin. Och under den tiden så slår han även in tvåans växel i växelspaken. Och det gör vi via tryckluftsystem. Okay. Och allt det här styrs då via den här datamaskinen här. Eller ja, datamaskin, det är enklare data grej som är byggd precis för de här grejerna. Okay, hur många kilometer i timmen är man uppe i? Vi brukar ha en sluthastighet på strax under 260. Den går ju betydligt fortare om vi släpper upp allting. Men just vårat körsätt brukar vi hamna. Vi trottlar ungefär 2,5 sekund på banan. Och då trottlar vi ganska moderat på 4,500 varv. Och sen går vi på för fullt. Och då brukar vi sluta på en sluthastighet ungefär på 260. Sen när tjejerna kommer i mål så drar de då i sin bromsskärm. Om det behövs, det är inte alltid, här har vi lång och fin bromssträcka, så här är det sällan de använder skärmen. Men skärmen kan de även vilja rycka om bilen har fått kast eller någonting. För att räta upp bilen släpper de ut skärmen så att han rätar upp sig. Så det är ju en bra grej att vara snabb på att rycka helt enkelt. Ja, i övrigt är det ju varvräknare, bränsletryck, oljetryck och temperatur. Det är de mätare vi har och vi tittar på. Jag tänker det är de grundläggande viktiga mätarna. Liksom. Ja, det är de som vi behöver veta vad som händer. Sen har jag då kopplat in en röd lampa här, så tänds den här, då vet tjejerna att det är inte bra. Det är lika bra att hejda sig så fort de kan. För då är den ändå överhettad eller så har vi tappat oljetrycket. Okay. Då lyser den här röda lampan. Sen har vi en gul lampa här som, skulle du vilja köra den här manuellt, då kan du ställa in den här på ett visst varvtal när du ska slänga i nästa växel. Jaha. Den har jag nu ställt så att varvar vi över 7000 eller 6 och 9, då blinkar den till. Och då vet tjejen att då har du troligtvis släppt någonting så att det spinner, för då går han upp emot varvtalschippet. Okay. Så att de har även den säkerhetsgrejen att titta på då. Ja, men det verkar väldigt genomtänkt, tänker jag, med dels det här liksom att du har, som du säger, att den är liksom egentligen överdimensionerad kanske för att köra den här klassen, men att du då har liksom byggt in alla de här grejerna som ska istället då liksom dämpa och hålla tillbaka, istället för att det är liksom att man kör så mycket bara för vad grejerna håller. Ja, precis. I och med att vi har den här indextiden vi kör emot så kan man göra det. Vad är den här ackumulatorn för någonting? Den här ackumulatorn är en så kallad oljebomb. Det är alltså en reservoar för olja som man försätter ett tryck på. Så under resan när det blir de här enorma accelerationerna vi pratar om. Vi accelererar ju väldigt snabbt upp till 100 km i timmen. Och då kan oljan förflyttas så kraftigt i oljetråget så att oljepickupen tappar olja helt enkelt. Så att han inte får någon olja. Då har vi en förbyggd reservoar här som trycker på olja så att du aldrig ska tappa oljetrycket. Okay. Och den använder vi även när vi startar upp motorn på morgonen eller ja, när vi än startar upp den, så släpper vi ut magnetventilen här så att han primar motorn med oljetryck innan vi än startar. Så vi startar alltid med minst 2 kilos oljetryck i den här motorn. Och det är ju för att spara grejerna och det är en fantastiskt bra grej. Ja. Och jag antar att plastlocken här åker av. De åker av och missar vi att ta dem så far de av ändå. Men det där är en grej för att när vi boxerar tillbaks då, så att vi inte ska få sten och skit in i headersarna och i avgasrörerna här. För att de kan vara svåra att få ut om de landar här nere. Så att
det vill vi inte ha. Så vi brukar sätta på dem där för att inte få skräp in i rören. Och då har vi valt de där enkla plastlockarna, för skulle man glömma att ta bort dem så är det ingen som blir skadad om de flyger av. Vissa har ganska tunga lock där och det kan vara farligt att stå bakom om någon missar tag dem. Den här har ingen kompressor eller så, men man har ändå så här schysst skop. Vad gör det för nytta? Skåpet är ju en anordning för att pressa in luft i förgasaren. Du ska ju få väldigt mycket syre in i motorn, så att det här är utformat för att ta fartvinden och trycka ner i förgasaren så att det alltid ska ha bra med luft. Det är väl egentligen det skåpet är till för. Och sen jag tänker, för jag håller på att spana här och se vad det är för grejer jag kan tänkas känna igen. Och jag antar att det är väl en hel del med soppapump. Ja, alltså jag menar, för du nämnde tidigare här liksom om hur mycket som går åt på en repa. Och jag tänker att, ja, alltså vad behöver man ha för soppapump och för tryck och grejer för att det ska kunna liksom hålla? Ja, vi har ju en pump som egentligen kan förse en motsvarande motor ända upp till 2000 hästar. Det är lite övermotoriserat även där, men det är bättre att ha det och returspola och så att du har alltid ett jämnt och fint tryck inne för gasen. Det bygger mycket på att du har jämnt tryck inne för gasen. Och nu är den här till och med vakuumstyrd, vår regulator, så att du, trycket skiljer beroende på vilket gaspådrag du har. Och det har funkat otroligt bra. Kan man beställa en motor utav dig? Nej, det tror jag inte. Nej, jag bygger inga motorer mer än de jag använder själv. Men jag är inne och skruvar i dem och ser till att bygga dem efter en tankesätt vi har tänkt använda dem till, så att säga. Ja, jag vill passa på att tacka alla här från Fast Girls Racing att vi har fått vara här och prata med er idag. Hur lång tid är kvar innan ni ska köra nästa race? Om ungefär en timme. Då vill jag passa på att önska lycka till och jag hoppas att vi ses snart igen. Så tack ska ni ha. Tack så mycket.